tennis är inte gratis. Vet du hur mycket jag lagt ut på dig genom åren? Jag undrar mig om du har en högtalare i ditt huvud. Musiken bara kommer. Jag rör inte för det. Du har alldeles mycket kontakt med dina känslor hela tiden. Inte det bra? Universum, finns det plats för mig? Mamma! Tar du skjortan? Men mina ögon kommer alltid le mot dig. Det går ju undan i den här branschen, vet du. Har du sett till att jag får dina nya låtar i tid, va? Nej, men det är inga problem. Jag har redan skrivit hela nya plattan. Sjukt. När mina fingrar inte känner mer. När mina ögon inte längre ser när livet vänder. Läget. Ska jag ännu bli kom ge mig världen, kom ge mig fred. Kom sänk ditt huvud och lägg dig ner. Kom ge mig kroppen, kom ge mig allt som... Varje dag utan kärlek är en förlorad dag.